Ja, vi fick alltså larm om brand på en altan på bottenvåningen. Fler bostadshus, 0535, centrala Vallentuna. Och även att det på väg att sprida sig upp till de balkongerna ovanför. Vi kommer fram och möter en kraftigt utvecklad brand på flera plan. Och börjar genast livräddning och evakuering av folk i huset. Vi har evakuerat cirka 10 personer. Varav en person med hjälp av rökdykare då i bottenvåningen där som är skadad i nuläget. Hur allvarligt skadad är den personen som ni oklart har fått ut? Från våran del, utan sjukvården har tagit hand om honom nu, så att oklart skador på personen i fråga. Tidigare har vi rapporterat att en person var saknad. Är det den personen som man alltså nu har hittat med hjälp av rökdykare? Ja, precis. I genomgång av lägenheterna så har man hittat en person då. Och den personen som hittade skadad, var det på samma våningsplan som branden startade, eller? Oklart. Jag har inte fått den informationen från platsen var exakt man hittade personen, så att säga. Så att, det kan jag inte bekräfta på något sätt. Den här branden, men nu anser ni alltså att ni har hittat alla. Det finns inga saknade och alla som ni vet ska ha befunnit sig i huset ska alltså vara evakuerade. Precis, det har vi säkerställt nu. Huset är tomt på personen, så att nu har vi påbörjat släckningen. Har ni någon aning om vad det var som gjorde att branden startade? Nej, som sagt, fick vi en samtal om att det brann på en altan. Det är det vi vet. Så att, hur det har startat och varför, det har vi ingen aning om i nuläget. Och just nu pågår fortsätter släckningsarbetet. Finns det en risk att branden ska spridas till intilliggande fastigheter? Nej, det finns ingen risk överhuvudtaget för någon spridning, utan den håller sig i den initial hastigheten, så att säga. Så att det är lite rökspridning över Vallentuna centrala delar, men annars ingen spridningsrisk. Och de som har evakuerats, de befinner sig i säkerhet? Ja, vi har kallat in kommunens POSOM-grupp där och de tar hand om de som är evakuerade från fastigheten.